Guldsvinet Sverige. I oktober 2019 genomfördes en övning. Den hette Event 201. Scenariot i övningen var fladdermöss som smittade tamgrisar. It began in healthy-looking pigs, months, perhaps years ago. A new coronavirus spread silently within herds. Gradually, farmers started getting sick. Infected people got a respiratory illness with symptoms ranging from mild flu-like signs to severe pneumonia. The sickest required intensive care. Many died. Idag säger officiella källor att afrikansk svinpest inte är överförbar till människor. Men i övningen innan coronapandemin var det precis det som hände. Skillnaden är pest eller coronavirus. Man använder idag PCR-test för att testa afrikansk svinpest. Samma testmetod som under pandemin. 2019 övades i Sverige utbrott av afrikansk svinpest. Övningen hette Gyllenborst. Lägg det namnet på minnet. Jordbruksverket pressmeddelande 11 december 2019. Sverige rustar sig för att kunna skydda sig ännu bättre mot afrikansk svinpest. En del av förberedelsearbetet handlar om att utveckla Sveriges nationella förmåga att samverka för att kunna hantera utbrott av afrikansk svinpest på vildsvin. Centrala och regionala myndigheter övar därför tillsammans med privata organisationer och företag. Övningen genomförs som en lärande seminarieövning 10-11 december. Medverkande på övningen är ett 10-tal myndigheter på central, regional och lokal nivå samt ett drygt 10-tal branschorganisationer, företag, föreningar och frivilliga förstärkningsresurser. Totalt cirka 80 personer. Övningen ska bidra till det övergripande nationella målet. Sverige har god förmåga att samverka vid och hantera utbrott av epizootisjukdomen afrikansk svinpest på vildsvin för att kunna bibehålla svensk grisproduktion. Gyllenborste var i nordisk mytologi guden Frejs galt. Gyllenborsten lyste upp natten med sitt glänsande skinn. Vad märkligt. Gyllenborsten var i nordisk mytologi guden Frejs galt. Gyllenborste lyste upp natten med sitt glänsande skinn. I december 2019 kommer larmet om coronautbrott i Wuhan, Kina. Folkhälsomyndigheten, covid-19. I slutet av 2019 bekräftades att ett nytt coronavirus som kan smitta människor identifierats i staden Wuhan i Kina. Smittspridningen tros ursprungligen ha skett till människa från djur på en marknad, men visade sig snart smitta från människa till människa. Utbrottet pågår fortfarande. WHO klassade det som en pandemi den 11 mars 2020. Viruset orsakar feber och luftvägsbesvär och lunginflammation. Allvarlig sjukdom har främst drabbat äldre och de med bakomliggande sjukdomar. 23 december 2019 publicerar Sveriges Radio en artikel. Frostiga relationer, nya attacken från Kina, Sverige är inte säkert. Publicerat måndag 23 december. De frostiga svensk-kinesiska relationerna i dagarna har fått stor uppmärksamhet från statligt kontrollerad media i Kina som rapporterat om brottslighet, resevarningar och inställda näringslivsdelegationer. Kommunistpartiets mäktiga centralkommission för politiska och juridiska ärenden kommenterade för första gången de svensk-kinesiska relationerna när man i ett inlägg i sociala medier skrev att den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Centralkommissionen är ett av Kinas kommunistpartis tyngsta organ och har i princip ansvar för hela rättsväsendet, inklusive polis- och säkerhetstjänst. Inlägget som gjordes från partiorganets officiella konto på mikrobloggen Weibo har sedan det publicerades i lördags bland annat delats av liknande partiorgan på provinsnivå som alltså lyder under den nationella centralkommissionen. Budskapet från partiet tycks alltså ha spridits över hela landet, så även i traditionella medier, där bland andra statliga CCTV i helgen rapporterat om hur den kinesiska ambassaden i Stockholm varnat för att kinesiska turister rånas under kniv- och pistolhot.
Rapporten grundar sig i resevarning som den kinesiska ambassaden gjorde i fredags, där ambassaden också räknade upp antalet explosioner och skjutningar i Sverige. Kinesisk media har idag även rapporterat med ryska medier som källor om hur Sverige uppges mörka sin brottsstatistik, och även den kinesiska ambassadörens utspel om att 2 kinesiska näringslivsdelegationer till Sverige ska ha ställts in har spridits nationellt. Medieuppmärksamheten är ovanlig, då kinesisk media som kontrolleras av kommunistpartiet i stort varit fåordiga gällande Sverige och den svensk-kinesiska relationen under hösten. Björn Djurberg, Peking. I januari 2020 flyger Wallenberg hem labbutrustning från Kina. Man ska bygga upp en europeisk covid-19-kriscentral i Stockholm. Wallenbergs coronakupp byggde ett labb utan lov. Mångmiljonstöd från Wallenberg och specialchartrade flygplan. Här är historien om hur en grupp forskare genom att agera först och be om lov senare och byggde ett storskaligt coronatestlabb på 4 veckor. Den 10 januari besöker Lars Engstrand och Mattias Ullén Shenzhen i södra Kina. I Sverige är 10-miljonersstaden mest känd för att det är här Ericsson-konkurrenten Huawei har sitt huvudkontor. I staden som ofta kallas Kinas Silicon Valley finns också flera av landets ledande läkemedels- och medicinteknikföretag. De båda professorerna verksamma vid Karolinska institutet, KI i Solna, respektive Kungliga Tekniska högskolan, KTH i Stockholm, är inte vilka som helst. Engstrand har gjort sig känd som en ledande forskare inom smittskydd, medan Mattias Ullén varit med och grundat medicinteknikbolag som Biotage, tidigare Pyrosequencing och Affibody. Vad var det man hämtade från Kina och varför satte utrikesdepartementet resenärerna från Wuhan endast i självkarantän om det var en så farlig smitta? Jämför åtgärderna då, som var nästintill obefintliga, med dagens elstängsel runt Fagersta som beräknas vara kvar i 2 år. En smitta som inte ens är överförbar till människan, sägs det. 11 mars 2020 anlände Guldbron till Stockholm från Kina. Guldbron, covid-19 och övningen Gyllenborst. Fartyget sänks ner på strömmens botten. En tysk NATO-ubåt bevakar. Förtöjningsbojarna är satta i position. Varför beställdes bron från Kina? Vad är kopplingen till Sun Tzu och hans gyllene bro? Bygg en bro av guld till din fiende att retirera över. –12 september 2023 ställer jag en fråga till Kinas ambassad i Stockholm. Relations between Sweden and Republic of China. Hi again and thank you for your quick response. I will try and give you more specific information. According to Sveriges Radio, the Central Commission for Political and Legal Affairs in 2019 said the recent difficulties are due to a few Swedes brutally meddling in China's internal affairs. So, if the article from SR is true, my question again, but more straightforward, are a few Swedes still in 2023 meddling in China's internal affairs? Sincerely, Martin Stensö. Samma dag får jag svar. Mr. Martin Stensö. Thank you for your interest in China-Sweden relations. Non-interference in other countries' internal affairs is an important principle enshrined in the UN Charter and a basic norm governing international relations. China always adheres to the principle of mutual respect and non-interference in each other's internal affairs when developing relations with other countries. Sweden was the first Western country to establish diplomatic ties with the People's Republic of China. China has developed friendly cooperation with Sweden on the basis of the 5 principles of peaceful coexistence. As the shadow of the COVID-19 gradually dissipates, China-Sweden exchange and cooperation in various fields will gradually recover and steadily increase, which will bring more benefits to the two peoples. It is hoped that you will continue to follow and support the development of China-Sweden relations. Vad är nästa steg? Ska Stockholm ringas in?
Det står betongblock utställda strategiskt runt hela stadskärnan. Ska Sverige tvingas tillbaka från resten av världen över Guldbron? Är avspärrningarna i Fagersta en övning och tillvänjning för att spärra av Stockholm? Här ser vi en inre och yttre ring i Fagersta. Vi får rapporter om lik som flyter upp på Riddarholmen och i Strömmen utanför Rosenbad. Ska den afrikanska svinpesten komma uppströms ifrån? Om man skalenligt spegelvänder Fagerstaavspärrningen ringar den in Stockholm och Södertälje och den inre ringen Stockholm city. En vecka efter jag gör min karta publicerar Svensk Jakt en liknande. Kartan motsvarar det område i Västmanland och södra Dalarna som betecknas som smittat område. Ett utbrott i Stockholm skulle få mycket stor samhällspåverkan. Ny karta visar omfattningen av restriktionszon. Hur länge området kring Fagersta kommer att lyda under restriktioner är det ingen som vet, men troligen handlar det om år. För många kan det vara svårt att förstå omfattningen av området. Därför bad Svensk Jakt Jordbruksverket om hjälp med en ny karta. Vad är det som sker och när ska de som planlägger adressera befolkningen? Handlar detta om Lord of the telefonsamtal, ring 112 eller 911? Telefonens nummerbricka som korrumperar när den sätts på pekfingret. Men är det då verkligen Frodo som vinner? Och är han ens god? Jag vet inte. Jag vet bara att kortleken är blandad. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stenså.